Välkomna till Rekstudion, avsnitt nummer 6. Det är fredag morgon den 12 maj då vi spelar in det här avsnittet. Och som ni ser, Bring är med mig igen. Och du Marcus, den här historien med sylvassa helger och iskalla veckospel, det håller i sig. Mm. Ja, det går inte att säga någonting annat efter den här veckoveckan. Jag vet inte vad som händer. Det är lite störande. Trots att helgen har gått så bra så är det lite störande. Ja, men det är ju det. Nu sa jag iskalla spel. Det kanske inte riktigt samtliga var. Du hade ju ett underspel där i Skåne Derbyt, Superettan. Den droppade ju rejält ju. Ja, det kändes kanon på förhand. Droppade 15-20 punkter och nej, det kändes skitbra, men den satt ju icke. Nej, exakt. Så den var väl ändå, det var en bra position som inte höll. Sen var det sämre. Jag hade ju Juventus igår då, i Europa League till exempel. Det visade ju sig att den inte var så het. Och så sen hade vi där, ja, Block var ju med och körde det här kortspelet. Det var den första gången det var ett kortspel inblandat. Inter plus ett kort då, alltså trevägs handicap. Så egentligen var det Inter kryss två då på kortmarknaden. Det blev ju 2-1 till Milan, tyvärr. Som ni ser, jag har glidit in på bettings så ni ser det i print. Vi bokför ju allting här så att det ska bli korrekt. Och det är ju som sagt var, det är fortfarande ett fint resultat totalt sett. Det är ju 48 spel nu vi är uppe i, en ROI på nästan 14% då. Men då är det ju alltså i stort sett miss på varenda dagsklick och helgerna då i stort typ träff på varenda helgklick. Ja, i stort sett så. Det har varit riktigt sjukt. Otroligt. Specialen igen satt ju. Vi har satt 4 av 5 specialspel då. Isak Ödegård tillsammans över 1,5 avslut var det ju senast. Det löste ju Ödegård utan problem på egen hand då. I övrigt då, vad hade vi? Vi hade ju vi ska se här. Vi hade ju Alaves först och främst på fredagen minus 0,25. Det blev ju halvtors på den mot Granada. Vi hade underspel i Real Madrid och Osasuna under 3. Blev push på den då. Vi hade Nice nollbollen. Den smet ju in 2-1 seger för Nice. Frankfurt missade plus 0,25 där mot Hoffenheim. Monza plus 0,5 satt. Och Malmö minus 1 satt också. Så det var väl, får se nu. Var det 3 träffar va? Ja, 4 träffar med specialen. Mm. Exakt. Och så en halv torsk och en push och en hel torsk. Så var det. Ja, nog om detta. Vi studsar tillbaka till nya Expects hemsida. Det är ju där vi huserar och letar samtliga spel. Nya Expect som sponsrar Rekstudion, vilket vi tycker är såklart riktigt roligt. Jaha, den här helgen då Marcus, full rulle på samtliga storligor fick jag det till. Mm. Det stämmer va? Ja, så ska det vara. Det är ju riktigt fint. Slutspurt. Exakt, det är nu det börjar dra ihop sig. Det är, jag vet inte om så mycket ligatitlar i slåss som visserligen. Det är på sina håll, det är väl i Tyskland är det en kamp. Mm. Frankrike kanske är halvkamp om man anstränger sig lite. Exakt. Men de andra är väl avgjorda. Men ja, mycket Europaplatser och nedflyttning och sånt som står på spel. Ja, det är ju det. Och en av ligorna som vi har följt noga, The Championship, engelska andra ligan, den har ju gått i mål då, i alla fall grundserien. Där är det ju ett playoff nu som växer fram. 2 semifinaler, dubbelmöten som ska spelas. Där tycker jag Middlesbrough sticker ut ganska rejält av de här 4. Skulle man faktiskt kunna leta odds på faktiskt att det blir Burrow som tar steget upp. Det hoppas man ju också, gör man inte det? Jo, lite så. Även om man gillar Gökere så kommer det också. Jo. Jag gör det i alla fall. Och Sunderland också är ju rätt. Det är ju rätt roligt också. Ja, det är det. Och Luton har en kul story, en liten klubb allt. Ja, faktiskt. Det finns ett case för varje lag. Ja, vi gör det. Vi är helgarderade där. Oavsett vilket lag som löser det så blir det ändå rätt så kul. Specialen den här veckan, den hittar vi i Arsenal Brighton på söndag. Det är väl en av de här riktigt fina sportsliga höjdpunkterna att se fram emot. Är det den matchen eller är det någon annan som du ser fram emot? Det är ju något. Det är ju derby allsvenskan. Ja, Stockholms derby kommer först. Men Arsenal Brighton, om man kollar europeiskt, det är superhett också. Verkligen. Det blir ju spel i derbyt där. Hammarby-Djurgården för övrigt. Det kommer vi till lite senare. Bra. Då kan vi väl kasta oss på liren. Innan vi gör det är ju jättekul om ni hänger med liksom inne på YouTube och gillar
dessa avsnitt. Om ni nu gillar det. Ni kanske inte gillar det. Då behöver ni inte gilla. Sen kan ni kommentera också om ni har någonting vettigt att säga. Sånt är alltid kul. Fredagskvällen här som stundar. Vi spelar in här på morgonen fredag. Inget skarpt spel där va? Men är det någon match du vill lyfta fram, Marcus? Nej. Inte vad jag vet, har du någon? Jag har lite dålig koll på utbudet ikväll, jag har inte hunnit kolla så mycket. Nej, inget jättespeciellt faktiskt. Vi hade väl någon favorit där i Frankrike, Lens möter väl Reims va? Ja. Det borde ju vara bra chans för Lens, trots att Reims ändå gör en riktigt fin säsong. Lens har ju trummat igång rejält nu igen ju. Och kopplat ett grepp om den här viktiga, återvärda andra platsen då bakom PSG. Det borde ju vara en bra favorit, men ganska lågt också. Jag hittade liksom inget. Mallorca Cadiz var en jag kikade på faktiskt, den är ju ikväll. Mallorca, alltså, de står ju för en riktigt bra säsong, ligger ju 12 liksom. Ja. Och Cadiz är väl ett av de här lagen som borde inom citationstecken vara på nedflyttningsplats. De är inte jättebra. Jag vet inte, Mallorca till 2-10 där är lite smålockande, jag kikar på den, men jag håller med än så länge. Ja, Mallorca har inte så mycket att spela för. Nej, exakt. Ett litet case där kan ju faktiskt vara att en poäng är rätt fint för båda, för visst är inte Mallis, de är väl inte i teorin helt klara va? Nej, det är de inte, det är väl en 7 poäng som skiljer. Ja, de kanske behöver någon poäng till, och Kadish tror jag ju inte gråter över en poäng där borta. Nej, så är det ju verkligen. Och det är två krysslag generellt. Det är inte så mycket mål i botten av serien i Spanien. Nej, men precis. Lite risk för 0-0 ganska länge där kanske. Vi drar igång med lite skarpare analyser än så. Vi ska börja i Tyskland ju. Och vad har vi? Jo, BM möter Schalke. Här är en jättefavorit som springer ut under lördags eftermiddagen. BM står ju 1-10 rak som ni ser. Bara där reagerar man ju liksom 1-10 mot ändå Schalke som har, vad har de, vunnit 3 av de 4 senaste. Kämpar stenhårt för nytt kontrakt. Jag vet inte, och BM är ju inte samma gamla så här jättemaskin som bara tar storseger efter storseger. Jag kollade faktiskt upp det. De har inte vunnit med mer än 2 mål sedan slutet på februari. Och det brukar ju vara ett betydligt tätare mellan de här storvinsterna för BMs del. Verkligen. Tycker inte riktigt att det är samma fina maskin. De behöver ju dock vinna, så är det ju, som du nämnde där i början. Det är ju ligatiteln som hägrar. Sen är det ju inte lika viktigt att de vinner med stora siffror, för de har ju mycket bättre målskillnad än Dortmund. Så att 3 poäng är prio, och det borgar ju för att det kanske inte blir någon överkörning här. Schalke som sagt var i rätt så fin form. Slog Mainz senast borta. Det är ändå en fin fjäder i hatten eftersom Mainz ju trummat på rejält senaste tiden. Däremot Schalke vad gäller målskillnad, det kollade jag upp. De här lagen som ligger där runt omkring i den där regionen där nere, det är ganska tajt. Det är viktigt att Schalke inte åker på någon sån här 0-5-0-6 smisk här. Då tappar man liksom, ja, det blir ju i stort sett, det blir ju en poäng där som ryker om man har sämst målskillnad. Så att jag tror faktiskt att Schalke stretar emot så bra det går här. Och även om det skulle stå 1-0 eller 2-0 så är det nog viktigt att försöka bromsa. Därför, i kombination med lite annat, är ju plusset här intressant. Frågan är vilken lina man ska välja. Alltså. Det är ju alltså jämnaste linan inne på nya expect här. Det är minus 2,75 på BM. Jag noterade där att det sticker ut ganska mycket faktiskt på Schalke-sidan. Plus 2,75 här till 1,87. Kunde inte hitta annat än runt 1,80 på flera andra bolag. Så det är verkligen en smaksak vilken lina man väljer. 2,5 plus 2,5 till 2,05. Ska vi inte ta den då? Jo, det känns väl. Vi gör det. Känns som en bra mellanväg. Ja. Vi tar den faktiskt. Vi skiter i den där lilla försäkringen med 75-man. Det gör vi. Plus 2,5 på Schalke till 2,05. Det får inleda. Och jag springer vidare. Du ska snart få ta din första match. Men jag har ju i Premier League här under lördagen också ett drag.
Här, United mot Wolves. Klar favorit på United, inte alls lika klar som vi såg nyss då, på BM. Där var det 1,10. Här är 1,40 på United hemma mot Wolves. Viktig match för United, givetvis, i Champions League-jakten. Det såg dock trögt ut, minst sagt, mot West Ham, Marcus. Det får man säga. Trenden för dem generellt sista tiden har ju varit lite svajig. Ja, faktiskt. Ja, men det är ju det. Och är inte det, känns det inte som att det är lite frukt av det här hårda matchandet? Och relativt lite rotation. Exakt. Nej, men det är ju den slutsatsen man gärna drar, och det borde ju ha påverkat. Ja. För han roterade, alltså den här roterade ju typ ingenting under långa perioder i vintras. Och man tyckte det var konstigt då, och nu börjar man väl kanske få se anledningen till att han borde ha roterat. Ja, man blir ju liksom, man tycker nästan att det är så. Sen behöver det inte vara så, men känslan är ju verkligen åt det hållet. Jag tittade upp här sedan första mars, så har United spelat 17 matcher i olika tävlingar då, inklusive cup då. Wolves har spelat 11. Ja, det är en skillnad. Det är en enorm skillnad. Och det börjar ju för att Wolves ska kunna stå emot hyggligt här. Nu är ju Wolves urusla på bortaplan, det har vi ju lärt oss. Det är ju få lag som har sämre statistik på bortaplan. Och de följer med 0-6 mot Brighton i senaste försöket. Men det tycker jag ändå på något sätt kan tala för att det blir betydligt tajtare här nu. Lopetegui vill ju inte förlora med sådana siffror igen. Tror att det blir någon typ av buss här för att försöka hålla 0-0. Kanske få in en boll och ja, men 1-1, få med sig 1-1 eller något sånt där. Jag tror att det blir taktiken. Och United, som sagt var, såg slitna ut senast. Känns inte riktigt på tårna. Jag tror att, ja, ska man inte ta plushandikappet här, så är det ju undern som är draget. Det är ju min tes. Nu ser jag att den har droppat. Klassiken. Precis innan. Jag kollade faktiskt precis innan om oddset var kvar. Nu har den klivit ner. Men vi får helt enkelt plocka med den ändå. Det är inte mycket att göra. Vi ska se, under 2,75 till 1,98. Det var en bit över dubbelt här när jag kollade, men vi får nöja oss med detta odds. Jag tror faktiskt att den här nivån är helt okej också. Jag tror inte att det här blir någon sprakande duell, kort och gott. Vad säger du om det, Marcus? Att jag köper ditt resonemang. Jag gillar det här spelet. Får man inte känsla Lopetegui också? Att han verkligen vill låsa det här på något sätt? Jo, herregud. Han är alltså generellt, jag kommer ihåg hans tid i Spanien. Det var ju visst att han är possession coach och sådär. Men det var ju sällan det rann iväg åt något håll. Superstarkt kollektiv liksom i båda riktningar. Nej, exakt. Bra. Nu du, ska vi till La Liga. Lördagskväll. Inte den absolut senaste matchen under morgondagen, men 18:30 börjar Villarreal Bilbao. Och det här är ju en jäkla kamp i kriget om Europaplatserna. Båda de här lagen har ju, jag menar, Atletico ska ju upp på dem, de ska jaga, och Villarreal ska väl försvara sin femte plats. De kan väl nå topp 4, men det är ju väldigt liten chans. Så det är ju typ kört. Men alltså kort, jag håller Villarreal som det bättre laget i grund och botten. Atletico hade en sjukt bra säsongsinledning, men tappade lite sen. Och sen har de lagt lite fokus på kuppen där de gick långt, men åkte ut i semifinalen mot Osasuna. Men nu Villarreal, egenskap av hemmaplan, ska ju vara tydlig favorit såklart. Men jag hade nog köpt ett ännu lite lägre odds på ettan till och med. För jag tycker det här är något högt. De får ju tillbaka förmodligen Gerard Moreno också, som varit lite småskadad men kom in senast, och det är en boost om han kan starta. Och sen har Atletico en mittbacksproblematik där en ung kille vid namn Paredes har spelat här några matcher på slutet, och man vet inte vem som ska spela bredvid honom. Inigo Martinez har ju varit skadad. Vivian fick rött kort senast, så det får bli troligtvis någon nödlösning helt enkelt. Så vi är i allsidan jag är inne på här. Ja, exakt. Det här, jag har precis surrat i en annan podd om det här caset faktiskt. Den här matchen är ju med på ett annat spel, ett poolspel som ett annat spelbolag driver. Jag fastnade ju väldigt mycket på den här mittbacksproblematiken. Är det
Alltså de här skadorna, får se nu. Det är Martinez och Alvarez. Är det de två som har gått skadade här? Ja, exakt. Är det, för det var det jag inte var riktigt säker på om det är definitivt. Men de verkar ju vara out, va? De verkar out. Jag vet inte om det är Inigo, jag väl... tvek, men de är, ja, det är absolut en kamp mot klockan och högst osäkert om de spelar. Ja, just det. Och så Vivian där som du säger. Det är typ 1-2-3 va? Nummer 1-2-3 på mittbacksfronten. Ja, det skulle jag säga. Man har inte glömt någon uppenbar, men det tror jag inte. Nej. Så det är ju de tre. Exakt. Så Paredes och, vad såg jag? Jag såg Balenciaga. Fanns med i någon preview där. Men va, det är ju en ytterback. Han eller Väska. Och det är ju en vänsterback och en inne mitt fältare. Ja, men exakt. Ja, det kan bli, knas. Ja, det kan ju bli lite knas där. Nej, men det här är, jag gillar absolut det här caset. Den har ju krypit ner lite grann. Men 1,86 minus 0,25. Ja, det var tanken. Ja. Det var lite kika på rak, men jag tror jag kniper 0,25. Ja, det kan vi göra. Exakt. Sen får väl folk som ryggar göra bäst de vill. Om de kanske tar Villarreal minus 1,5 till och med. Det får de väl göra. Nu har vi i alla fall sått ett frö. Det är ju liksom lite tanken med allt detta. Innan vi hoppar vidare till söndagen, då vi ju ska inleda med specialen, så vill jag ändå bara slå ett litet slag här för ett lag som var väldigt nära att kvalificera sig. Spezia, hemma mot Milan. Klicka mig in på oddsen där och vill bara vurma lite grann här för plusset. Spezia plus 0,5 då till 1,95 efter Milans torsk här mot Inter i Champions League 0-2. Så talar det ju än mer för att Milan måste superfokusera på returen. Och Spezia är faktiskt inte så usla som deras resultat under 2023 säger. Det finns någonting där och man kämpar ju stenhårt för nytt kontrakt, så att man bör kunna få med sig en pinne här känns ändå rätt så troligt med tanke på dessa väldigt speciella förhållanden. En otrolig mellanmatch för Milans del. Så den kan ni ju också hålla lite koll på, Spezia handikappet där. Nu ska vi göra den här sökningen. Vi ska göra de här klicken. Ni ser hur här ute till vänster står det A till Z sök. Klickar man där, då får man fram såna här populära direktlänkar, direktknappar. Och där finns ju då längst upp till vänster den första, Expect Specialer. Och bland dessa så ligger ju vi fint där med Rekstudion Special. Klickar mig in. Och vad ser vi denna gång? Jo! Vi ser ju, som vi sa i inledningen där, Arsenal-Brighton är matchen. Och jag har denna gång, eller vi har beställt specialen då, att Ødegaard, han var ju så himla fin senast och gav oss lite kosing. Denna gång i team med McAllister i Brighton. Dessa två ska då få över 2,5 avslut på mål tillsammans. Valde denna gång att kliva upp ett steg från över 1,5 till 2,5. Och då händer ju väldigt mycket med oddset som ni ser också. 4,50 på denna, Marcus. Mm. Ja, den är spännande. Känns ju inte helt omöjlig också heller. Mm. Utan det är ju två skottlada här. Ja, faktiskt. Alltså Ødegaard har vi ju lärt oss. Och framförallt på slutet. Det fanns ju en anledning till varför vi ville ha med honom senast. Och då löste han det ju på egen hand då, den linan. Men McAllister, man kanske inte tänker så mycket på honom att han är så skottvillig. Men det är väl ingen som skjuter mer i Brighton, om inte jag har kommit snett på det. Jag har inte kollat upp det, men det kan mycket väl vara så att han tar flest skott. För kollar man i paritet med liksom ligan, då ligger han ju väldigt högt. Så det kan inte vara många i Brighton, om ens någon som tar flera avslut. Nej, men exakt. Fan, nu vi ändå snackar om McAllister. Vi drar fram en spider på honom. Det här är ju en, för i alla fall för mig, och jag tror ändå ganska många, en spelare som har... jag vet inte, kom från ingenstans typ och har växt fram till typ en otrolig världsspelare då med VM-guldet här med Argentina och så vidare. Det känns som en extrem explosionskarriär detta. Ja, nej, Brighton är bra på att scouta fram de här diamanterna som ingen annan ser från världens alla hörn och göra något riktigt bra av dem. Och det är ju McAllister superexempel på. Exakt. Sen har han ju ett sånt här namn som på något sätt klingar att han alltid är en gammal rutinerad räv. Det låter ju som en sån här skotte som har varit med i 48 säsonger. Men han är ju 24 bast.
Ja. Berätta lite mer om Spiderna nu, för den sticker ju ut. Det är mycket rött här uppe i alla fall. Mm. Exakt, nej, men det här är lite, om ni kommer ihåg Ödegård här för någon vecka sedan, som är också, man tänker väl att ja, men de är centrala mittfältare, men samtidigt är de ju väldigt framskjutna, och deras, det de är bra på är ju mer en offensiv mittfältare. Så det här är då den offensiva mittfältstemplaten då, och det är ju det här, XG är ju skyhögt, bland de bästa liksom i den positionen på ligan, och han tar många skott och högt XG per skott. Så kort och gott är han ju oerhört skicklig på att hitta bra lägen frekvent och ja, men ta avslut från bra positioner helt enkelt. Mm. Sen annars är det inte ingen superkreatör kontra andra i den liksom delen av planen, men framförallt det här att han alltid nosar upp målchanser. Det är ju hans stora, stora, stora styrka. Det är ju super för specialen, ja. Det är det. Det är väldigt bra för specialen. Passing ligger han ju också väldigt högt på, eller? Mm, exakt, och det här blir väl lite då att det är den här, han är en liten kombination av central mittfältare och mer framskjuten. Ja, och han har ju också mycket boll, så han spelar väl ganska mycket enkla passningar, därför går passningsprocenten upp helt enkelt. Just det. Är det någon siffra som är så här dålig inom situationstecken så borde det kunna vara lite högre? Jag hade förväntat mig, för jag hade inte stenkoll på hans underliggande siffror, jag hade förväntat mig att hans förväntade assist-siffra, expected assist, skulle vara högre faktiskt. Ja. Och även om man kollar på jämfört, om vi hade jämfört med centrala mittfältare, hade den inte varit särskilt hög. Så att, där finns det att, att jobba på. Så framspelningarna till lagkamraterna kan bli mer, mer frekventa. Är det alltså till mål då? Ja, till skott. Ah, okay. Expected assist. Så det måste komma ett avslut. Ah, okay. På hans pass. Jag fattar. Ja, men bra. Ändå en rätt trevlig spider där på McAllister. Ja, men bra. Vi har ju specialen här då. Det är ju bara att kika neråt här, så ser ni en direktlänk in till denna. Så slipper ni leta upp den på egen hand om ni tycker att det är jobbigt. Nu klickade jag in den i våran slip. Ödegård och McAllister alltså. Över 2,5 avslut på mål tillsammans. 4,50. Den ska vi smälla in. Vi behöver ju liksom en vi behöver sätta dem här, eftersom vi envisas med att torska under veckorna, så behöver vi en pott att ta. Exakt. Det är ju för jäkligt det där. Bra, då har vi arbetat av den. Då har vi ju några söndagsklick kvar här då. Vi ska till franska Ligue 1 och en så kallad lunchmatch på söndagen. Startar klockan 1. Clermont mot Lyon. Detta Clermont som har växt fram som ett litet favoritlag för oss. Har varit med förut med lyckat utfall. Vi var väldigt nära att ta dem i ett annat avsnitt, tror jag. Vi pratade om dem då. Men de trummar ju liksom fortsatt på i lig. Är faktiskt bara 6 poäng bakom just Lyon då. De här 6 poängen gör ju att man ändå är... Man är inte riktigt inblandat i Europastriden. Jag tror man inte riktigt tror på det själva heller. Men som vi har varit inne på tidigare, det här är en väldigt liten klubb. Och jag tror att de kör in i kaklet ändå. Det spelar inte så stor roll om de missar Europa. Liksom. Kommer de på 8:e plats så är det ju fantastiskt bara det. Och de verkar ju verkligen köra på. Jag har vunnit... Var det 5 raka? De spelar 1-1 senast borta mot Auxerre. En match som de borde ha vunnit för övrigt. Innan det hade de ju 5 raka segrar. Och går fint helt enkelt. Mår bra. Lyon har ju studsat tillbaka en del och är med i racet i Europa. Det är väl det som talar för dem här då kanske. Att de är lite mer motiverat kan man tycka. Har vunnit 4 av de 5 senaste. Vann en galen match mot Montpellier senast. Vände ju och avgjorde 99:e var det väl. Lacazette satte straff där. 5-4 blev det i den matchen. Men... Jag vet inte, släppte 4 där, det är ju inte jätteimponerande och har varit lite tveksamma. Jag är inte speciellt imponerad av Lyon. Blev faktiskt därför ganska överraskad att det är så pass lågt på de här trots bortaplan. 1,77 alltså på raka 2:an. Således så tittar jag ju på andra sidan då. Och vi får plus 0,5 här på Clermont. Alltså 1 kryss till 2,08. Ah, för mig är den ju helt given. Jag vet inte bara. Ja, det är anmärkningsvärt högt. Ja, men det är det. Det är som att marknaden inte på något sätt köper Clermont. Och då brukar man ju alltid så här tänka, ja, men okej, underliggande kanske är usla. De är för högt upp i tabellen på grund av att de bara haft tur. Men de har ju faktiskt fina underliggande. Det är ju i stort sett på samma nivå som Lyon faktiskt. Så att, jag vet inte vad man riktigt missar här. Marknaden gillar i alla fall inte Clermont, men vi gör det.
Och det är väl bra att någon gör det. 2,05 på Clermont plus 0,5 är iklickat. Nu ska Marcus köra ett avslutande allsvenskan block. Två spel. Precis. Har vi under söndagen. Vilken börjar vi med? Ska vi ta derbyt kanske direkt då? Hammarby-Djurgården? Det kan vi göra. Det kan vi göra. Det är ju en jäkla ångestmatch för lite för båda lagen, men kanske framförallt för Bayern som ju har börjat betydligt sämre än vad någon förväntade sig. Och det går ju bara att spekulera i vad som händer om de förlorar, men jag tror inte Marti sitter stensäkert längre då. Marti Fuentes, tränaren då. Men saken är, Hammarby har ju hemmaplan. Jag vet inte hur stor hemmaplansfördel man kan tillskriva ett lag där de delar på arenan. Det är klart att det kommer vara fler Hammarbyare där, men hemmafördelen liksom, den minskar ju kontra en vanlig match. Jag håller Djurgården som det bättre laget just nu. Och det gjorde jag inför säsongen också. Och liksom säsongsledningen har inte fått mig att ändra på det. Snarare har ju gapet varit större än vad jag trodde kanske. För Djurgården har haft resultaten emot sig visst. Men det har inte sett lika dåligt ut spelmässigt. Bayern har ju sett riktigt dåligt ut. Mm. Så jag vet inte om jag tycker att det ska vara jämna odds här. Vilket det more or less är. Så därför är ju Djurgårdssidan den sidan jag lutar mot. Just det. 1,90 där på nollbollen på Djurgården. Här reagerar väl ganska många misstänka på det här med Djurgården och derbyn. Zoomar man ut i ett stort perspektiv så är det usla siffror, men det är ju inte lika illa på kort sikt, va? Verkligen inte, och framförallt inte mot Bayern. Där har de ju, i allsvenskan har de inte förlorat, jag tror det är 5 raka nu utan torsk mot Bayern, 2 vinster, 3 kryss. Sen har de en kupptorsk däremellan, så 2-3-1 på 6 senaste mot Bayern, vilket ju är ett bra facit. Ja, okay. Eller fullt godkänt om inte annat. Ja, men exakt, så kan man ju... Det är mot AIK det varit katastroftåligt. Just det. Faktiskt. Ja, man kanske kan ta det där med en liten nypa salt. Ja. Det blir ju lätt upphåsat. Så här perfekt för media att, att blåsa upp dessa derbyspöken som dyker upp då och då för Djurgården. Men vi lägger det lite åt sidan. Jag är helt med dig på vad du säger här. Djurgården, nollboll, 1,90 ligger där fint i slippen. Och så var det en till då under söndagen. Mjällby-Sirius, samma starttid där. Söndag klockan 15.00. Klicka mig in på den också då. Exakt, och Mjällby är ju, har haft en otrolig vår. För först att de kvalar in till cupfinalen som spelas nu i veckan faktiskt. Så det ska man ju ha i åtanke, och det är väl därför kanske oddset är lite påverkat. För jag håller Mjällby som ett bättre lag än Sirius, absolut. Och det sa jag inför säsongen också. Och Sirius har fortfarande inte vunnit den här säsongen. Lite motstuds visserligen, förtjänar nog något eller några poäng fler än vad de har tagit. Men Mjällby är bra, alltså. Det är en kollektiv jävla urkraft som är oerhört svårbesegrade, speciellt på Strandvallen där matchen ju är nu i helgen. Och har ju kommit från, de har ju, är det 3 raka nu tror jag utan vinst, och med 2 av dem har varit mot AIK och Bayern där de har kryssat och gjort det bra. Så att, framförallt mot Bayern nu senast. Så jag håller Mjällby som lite större favorit här hemma mot Sirius än vad oddsen indikerar, trots den stundande cupfinalen här om några dagar. Just det. Vad har de i cupen? Vilka är det mot? Sa du det kanske? Häcken. Ja, Häcken. Och den är på, alltså nu i veckan? Nu i veckan torsdag. Ja, just det. Något sånt. Just det. Ja, det kanske det exakt kan ju vara det som, precis, det är säkert lite inbaka. Men också på hemmaplan, så det är ingen jobbig borta det. Nej, men exakt. Ja, men bra. Är det minus 0,25 då? Det är huvudlinan, ja, det är den som gäller. Det är den som gäller. 1,88 på Mjällby minus 0,25. Läggs in i slippen där som ni ser. Och den uppmärksamma här har ju sett att vi blir fortsatt sparkade i skrevet på United Wolves. Den har droppat nu i slippen samtidigt som vi har droppat vidare till en... Vad var det vi fick där? Den gick ner till 1,98, var det jag sa, va? 1,97 är det nu i alla fall. Ah, ja. Okay. Inte mycket att göra. Vi får bokföra det kort och gott. Jag ska ju summera, och vi börjar längst upp då i den ordningen som vi har tagit dessa. Det var Schalke först då, plus 2,5 borta mot Bayern München till 2,05. Sedan då United Wolves som jag nyss nämnde, den vill liksom droppa bort från oss. Men i alla fall 1,97 under 2,75 där på lördagen. Och även lördagen för Villarreal, minus 0,25 hemma mot Bilbao till 1,86. Sedan då rivstart med specialen under söndagen, och denna gång har vi alltså Martin Ødegaard och Alexis McAllister
att båda tillsammans har över 2,5 avslut på mål i Arsenal Brighton där. 4,50 på denna lilla godbit. Och så då Clermont, 13.00 på söndag, hemma mot Lyon plus en halv på Clermontarna till 2,08. Sedan då Allsvenskan som avslutning, två spel därifrån. Djurgården i derbyt, borta hemma mot Hammarby, 1,90 på nollbollen där. Och så sen då Mjällby, minus 0,25 hemma mot Sirius på Strandvallen, 1,88 på MIF. Ja, 18 år som gäller när det kommer till betting. Har du problem eller någon i din omgivning problem så finns stödlinjen. Bra Marcus, då är vi mål igen. Mycket, mycket. Bra kämpat. Och så summerar vi förhoppningsvis en ny fin helg då. Mm. Som brukligt. Lycka till med spelandet och vi ses nästa vecka.